Idag är vi på Gråbo hos hemtjänsten Södra Visby för att de ska få prova en ny lådcykel som de ska använda i sitt arbete. Det är en lastcykel med lådor som har varit på gång till hemtjänsten sedan 2013. Och nu har vi äntligen fått fram en cykel som de ska få prova då. Och det är framförallt när de ska åka handla och flytta lite tyngre grejer. Och det är hemtjänsten i Södra Visby som ska få prova den. Vi tycker det ska bli jättespännande att prova. Framförallt ser jag att det kommer att vara ett bra arbetsredskap för personalen som kommer att underlätta för dem i arbetet. Hur gör ni idag för att transportera er? Vi är ju en cykelburen hemtjänst egentligen, men vi har två bilar som vi har så stort område. Och sen har vi fyra elcyklar och en hel hög med vanliga cyklar. Den här kommer att vara jättebra med tanke på att vi har så mycket handel i våra brukare och vissa handlar mycket för de lagar sin egen mat hemma. Så då är det ganska svårt att packa tre stora kassar fulla med mat i en cykelkorg. Så den här kommer att hjälpa oss ganska mycket på den fronten. Hur var det att cykla på den? Den var ganska skön att cykla på när man kom på tekniken. Så att, jag gillar den.